Max. Emerald. Alex, är du helt säker på den här vägen? Kolla. App. Men då var det är rakt igenom här bara. Nej, jag går inte. Jo, men då, det är genom, väg. Nej, jag går inte in där. Alexi! Kanske är dumt ifrån kolsvart. Nej, men Alexi! Nej. Vi skippar den idén. Alexi! Alexi, vad fan? Vad fan ska du där göra? Vi måste hitta kåken. Fan, omöjligt.